Då ska vi se vart vi hamnar någonstans. Hallå! Hej! Hej! Vad heter du? Jag heter Elsa Jonsson. Och Elsa, var ringer du ifrån? Hästveda. Hästveda. Vi är i Småland, va? Eller hur? Nej, vi är i Skåne. Vad sa du att vi var? I Skåne. I Skåne. Vad härligt, Elsa. Ja. Vad säger du? Ska vi köra? Ja, det tycker jag. Ja, det gör vi, va? Ja, spännande. Ettan, och så har du trean, fyran, femman och sjuan kvar. Ja, jag tar nummer sju. Nummer sju, den var närmast. Och vi har ju fortfarande lite böcker kvar. Nej, ja. Du, nu ska vi hamra och slå goa göteborgare. Elsa, häng på här. Ja. Elsa, så här är det. Nu tar vi fram goa gubbar. Och här bakom, goa göteborgare, ja. Här bakom så finns det då pengar. Det finns kontanter. Vi har gömt hela 70 000 kronor här. Då undrar du varför inte 80 000? Nej, för bland alla de här göteborgarna så finns det en stockholmare. Den vill du inte ha, för då stoppar vi spelet. Men vi börjar med att ge dig 30 000 kronor. 30 000. Och så kan du bygga på hela vägen upp till 100 000. Är du beredd? Elsa, nu kör vi. Ja. 1-8, vilken vill du ha? Jag tar nummer 7. Nummer 7. Jag bunkar på. Vem hittar vi där? Sonja Hedenbratt. Då har du 40 000 kronor. Och Elsa, du kan fortsätta. Då tar jag nummer 3. Nummer 3. Vi bunkar på där också. Där hittar vi Sten-Åke Cederhök. Ja, då är vi uppe i 50 000. Elsa, det här går ju bra. Ja, det går jättebra. Ja. Då tar vi en till, va? Ja, vi tar en till. Nummer 1. Nummer 1. Nu kommer Timo, ja. Han vill också slå. Det är lite Liseberg. Nummer 1. Pom, pom, sa det. Och där hittar vi Vivica Lern. Så då är vi uppe i 60 000. Får jag slå en till? Ja, det är klart du får slå en till. Elsa, vad vill du ha nu? Jag tar nummer 5. Nummer 5. Ingen stockholmare nu. Jag lovar. Nej. Ulla Skog! 70 000! Elsa, vilken spelare det är. Ja, Christian vill också. Kom igen, kom igen, kom igen. Vad vill du ha nu, Elsa? Det är jätteroligt. Vi är redo. Vilken så? Fyran? Ja. Thomas från Rönsen! Vi är uppe i 80 000! Får jag ta en till? Ja, du får ta en till. Elsa? Jag har nummer 2. Nej, det var Benjamin Ingrosso. Men alltså, fantastiskt jobbat måste jag säga. Grabbar, både Timo och Christian. Ja, ni är värda en applåd. Och Elsa, 80 000 kronor skickar vi till dig. Tack så jättemycket. Tack så jättemycket. Och ha en riktigt trevlig lördagkväll, hörru. Hej med dig. Hej.